Snyggt. Oj. Kör på minuter, sen är det dags att bryta, tror jag. Om inte bollen vill köra. Vad sa du? Nu får ni vara, är det viktigt att posa, hörrni? Nu är ni på film. Så här, bra. Snyggt. Det är så svårt att komma över tid och veta. Det är precis det som gör att det blir stönt, men det är inte alls svårt. Det är svårt att spela.